Karl XII fick som 15-åring 1697 ärva den svenska tronen. Sverige var vid denna tid en europeisk stormakt. Det var en svår uppgift att hålla samman stormakten och ett utdraget ställningskrig mot länder som Ryssland, Polen, Storbritannien och Danmark var oundvikligt. Slaget vid Poltava 1709 resulterade i att Sverige förlorade besittningen över stora landområden, men även att den politiska makten avsevärt försvagades. En handelsblockad genomfördes mot Sverige och Karl XII samlade våren 1718 en ny karolinsk här som genom ett anfall mot och erövring av Norge skulle placera Sverige i ett bättre förhandlingsläge eller ge en bättre position vid ett fortsatt krig. Arméns huvudstyrka leddes av kungen själv som inriktade sig på södra Norge samt ett anfall i norr mot Trondheim. Till befälhavare över den jämtländska armén utsågs den 52-årige generallöjtnanten Carl Gustav Armfelt. Född i Finland, men bördig från Frösön. Kungens order till Armfelt var att inta Trondheim inom 6 veckor. Utgångspunkten för fälttåget var Duved. Soldater, jag eller konung Karl XII är övertygad om att ni kommer att göra er plikt och erövra Norge och lägga det under den svenska kronan. Mina soldater, till strid! Det hade varit flera nödår efter varandra i området. Och även 1718 var ett nödår. Dessutom var sommaren mycket nederbördsrik i Jämtland detta år, vilket medförde svåra problem med framkomligheten på vägar och stigar. Johan Henrik Friesenheim hade den svåra uppgiften att svara för arméns proviant- och materialförsörjning. Uppmarschen till Duved för de olika regimenterna blev lång och strapatsrik för de i många fall redan krigströtta karolinerna. När armén anträdde marschen mot Tröndelag bestod den av 10 073 soldater, 6 721 hästar och 2 500 slaktnöt samt 727 skjutsbönder med hästar och foror. Drygt hälften av manskapet kom från de finska regimenterna. Varje man fick med sig proviant för 6 veckor. Den övriga utrustningen var ofta mer än begagnad. Steneskans var det första anfallsmålet i Tröndelag. Väggen från skalstugan över Sur var spärrad av norska förband och förhuggningar. Armfelt valde därför att gå genom obanad terräng mot Färsdalen i Meråker för att efter 2 dagars vila vid sjön Fären fortsätta förbi Hermansnasa mot Stene. Medan ett skenanfall från öster genomfördes mot Stene gick huvudstyrkan runt skansen och hotade norrmännen i flank och rygg. Befälhavare för den nordenfjällska armén i Tröndelag var den 57-årige generalmajoren Vincens Budde. Han hade betydande erfarenhet från fälttåg, bland annat i Danmark och Pommern. Budde insåg snart svenskarnas överlägsna styrka vid en eventuell strid. Han förberedde därför en snabb reträtt från Steneskans och även från Skåneskans. Mina herrar, officerer, min order är att vi förlater Steneskanser och träcker oss tillbaka, om nödvändigt helt till Trondheim. Våres möjlighet för att vinna krigen är att utmatta fienden. En öppen strid taper vi, men små jävelska bakhåll ska vi by på. Svenskarnas erövring av Stene och Skåneskansar gick smärtfritt och med ett minimum av förluster. Armén fortsatte att marschera söderut mot Trondheim. Vägarna var i dåligt skick och envisa attacker från små norska trupper fördröjde framryckningen. Särskilt besvärligt blev passet vid Langstein där cirka 300 norska soldater förskansat sig. Passet vid Langstein beskrivs av Armfelt som Alle slemmers väg i sammandrag. Vid Skördalsälven var vattenståndet så högt att älven omöjligt kunde passeras med norrmännen förskansade på andra sidan. Armfelt och hans mannar led av kyla, veta, sjukdomar och inte minst proviantbrist. Efter en tids väntande på proviant utan resultat begav sig armén tillbaka till Värdal. Civilbefolkningen led svårt under dessa nöden. Inte bara av att hitta något till den egna försörjningen utan också över den svenska arméns härjningar. Det är nu i slutet av oktober och Karl XII är missnöjd med händelseförloppet i Tröndelag. Därför beordrar han omedelbar avmarsch mot Trondheim. Vad är dessa för klanterier? Har jag gett order om stormning av Trondheim så gäller det stormning. Inte vandra runt i Tröndelag och leta efter mat. Avmarsch mot Trondheim! Marschen avlöpte väl och Trondheim nåddes inom 1 vecka. Vincents Budde hade under Armfelts vistelse i Värdal hunnit skaffa förstärkningar och mobilisera försvaret i Trondheim. Armfelts tunga artilleri hade på grund av blöta och dåliga vägar lämnats efter vägen mot skalstugan. Utan detta artilleri fick Armfelt svårt att komma åt staden och dess fästning Kristiansten. Det blev en lång tid av väntan. Båda sidor led kraftigt av sjukdom och proviantbrist.
Almfelt hade inte tillräcklig utrustning för att inta staden och Budde valde att försöka vänta ut fienden. I mitten av december får norrmännen höra de rykten som nu bekräftat och som cirkulerat att Karl den 12:e blivit skjuten vid Fredrikstens fästning den 30 november. Svenska kungen är död! Kung Karl den 12:e är död! Han har blivit skjuten! Svenska kungen är död! Freden är här! Det är fred! Firandet bröt ut i Trondheim och Almfelt, som troligen ännu ej fått officiellt besked om kungens död, drog sig med den slitna hären söderut mot Haltdalen. På julaftonen samlades de dåligt klädda soldaterna vid den lilla stavkyrkan i Haltdalen för att helga högtid. Julottan avslutades med den klassiska psalmen Vår Gud är oss en väldig borg. Kylan tärde hårt på manskapet som i desperation plundrade gårdarna på ätbart och sådant som kunde användas till skydd mot kölden. Om bönderna gjorde motstånd blev de i värsta fall skjutna. Trots denna plundring frös många av soldaterna ihjäl. Soldaterna letade sig under reträtten vidare över fjället Bokhammaren där en snöstorm utbryter. Minst 200 man omkommer i oväder. Ständigt bevakade och vid flera tillfällen attackerade av det nordenfjällska skidlöparkompaniet kommer trupperna in i Tydalen. Där plundrade de dåligt klädda och medtagna soldaterna för sin egen överlevnad. De la beslag på proviant, kläder och allt tänkbart bränsle. Bygden led svårt under plundringen. På nyårsnatten startade det ödesdigra återtåget över fjällen mot Handöl. Kylan var sträng och med tanke på soldaternas undermåliga utrustning och dåliga hälsotillstånd hade det varit ett halsbrytande företag att ta sig över fjället, även om förutsättningarna varit gynnsamma. Almfelt tog kvinnor i Tydal som gisslan för att tvinga de norska vägvisarna att visa bästa vägen över fjället. Armén hade inte mer än hunnit upp på Karlfjället förrän det blåser upp till en kraftig snöstorm. Den kvinnliga gisslan släpptes och fler av soldaterna dog i snöstormen. Soldaterna var i dålig kondition och iklädda mer trasor än kläder. Överallt fanns ihjälfrusna soldater. De liknade statyer i olika ställningar, liggande, stående, krypande. Trupperna spreds för vinden i den envisa snöstormen på fjället. Efter 3 dygn kom de första soldaterna ner till Handöl. Handöl bestod vid denna tid av 3 gårdar och det var inte så stor hjälp som kunde erbjudas de skadade och utmattade karolinerna. De flesta hade frostskador och fältskären hade fullt upp med att amputera. Många dog efter ankomsten till Handöl. Ett senare fynd, en täljstenstavla, bekräftar många soldaters öde. Anno 1719, den 20 januari, begrovs här 600 människor. Totalt dog cirka 3700 man, varav 3000 på fjället. Till detta ska läggas alla men och handikapp som många av de överlevande ådrog sig. Civilbefolkningen både i Jämtland och Tröndelag led ohyggligt i många år efter detta fälttåg. Ett stort antal civila, inte minst barn, dog av brist på mat och på grund av sjukdomar som en följd av kriget. Kriget var en angelägenhet för kungarna. Det fördes över huvudet på den lilla människan. Armfälts tåg mot Tröndelag drabbade regionen hårt. Det var ett fälttåg där både militär och civilbefolkning led stora förluster trots att striderna var få.